feministisk stadsplanering är viktigt därför att det är det som skapar bra städer. Att utgå ifrån både män och kvinnors behov när vi utformar våra städer är det som är förutsättningen för att både i Sverige men också globalt ska skapa samhällen som håller ihop, som är till för alla. Och där tror jag att om man skapar, när man bryter ett sånt här perspektiv och pratar om ett feministiskt perspektiv på stadsplanering, så kommer det att få effekter på andra områden. Det kommer att skapa bättre transporter i våra städer, det kommer att skapa bättre bostadsområden, det kommer att skapa bättre kultur- och fritidsmöjligheter för alla invånare. Och där tror jag styrkan ligger, att vi har ett feministiskt perspektiv på stadsplanering.